En av jordens viktigaste energikällor är ju solen. Förutom tid, vatten och uran och geotermisk energi så kommer allting från början från solen. Här är två typiska exempel. Det är solceller. Och de här solcellerna är kopplade till en liten elmotor, så det här är då en liten solcellsbil. Och när solen lyser så kan då strålningsenergin den omvandlas till elektrisk energi och kan på det sättet då driva elmotorn. Nå, det där var solceller. Sen har vi en solfångare, och det har ingenting med elektricitet att göra, utan det är då solens strålar som omvandlas till värmeenergi. Det här är en solfångare som kan skickas till länder där man inte har en säker tillgång på dricksvatten, på rent dricksvatten, som ett biståndsprojekt. Tidigt på morgon så är det meningen att den här solfångaren ska sättas ut och vinklas då mot solen. Så man måste ha lite koll på vinkeln, ungefär 45 grader kanske här. Det är ju inte effektivt här i Finland att använda en sån här sort av solfångare, men sommartid så fungerar den bra. Solfångaren har alltså en sensor så att man utan en termometer kan kontrollera hur varmt vattnet är. När man fyller i fullt med vatten hit så då ser man en röd sur gubbe. När vattnet blir tillräckligt varmt så kommer den här gubben att bli grön och bli en smiley. Så då vet man alltså att vattnet då har kommit upp till en säker temperatur. Och i den här säkra temperaturen så betyder det då att olika bakterier, parasiter har då minimerats så att man kan använda vattnet. Men absolut säkrast är det ju förstås att kunna få vattnet sen uppkokat och koka vattnet längre tid för att vara säker på att man har ett rent vatten. Nu ska vi sätta den här solfångaren mot husväggen och så kopplar vi till en digital termometer. Så vi ska se hur mycket vi lyckas värma upp vattnet. Jag sätter det mot husväggen här så att det inte ramlar upp. Vattnets temperatur är 21,4. Vi kom upp ungefär till 51 grader som mest. Och det har nog att göra med att instrålningen i augusti månad är ganska låg. Och idag så har det varit lite molnigt och lite blåsigt och därför har vi inte kommit högre än 51 grader. Genom att förvärma vattnet upp ända till 70 grader så dels dör vissa farliga bakterier och mikrober, men man sparar också in hela två korgar med ved. Och i vissa länder så är ved en bristvara. Man kan hamna gå flera långa kilometer för att hämta ved. Så det är ett jättebra sätt att spara in ved och istället använda solenergi för att värma vatten.